What the fuck? Mitt namn är Åberg. Andreas. Frågar inte. Hello? Hello? Come! Men's grooming kit. Hey Tony, what are you doing? Vad fan kom du ifrån? Åh jävlar! Hola. Señorita. Eller? No! Yeah, I'm on a table. I'm on a tree. Ja. Hur fan startar jag? Jag har kört den här i 4 sekunder. Hur kör man den här, Felix? Hur är du så stressad för? Annars så stalar du! Vi börjar om. Jag behöver lätt köra dig 70 innan du kan lyfta. Vi börjar om. Kör dig 70. Sakta ner! Okej, ta den där berget, Okej, man måste köra i 70 säger ni. Och nu. Bra, där har vi den. Nu. Måste jag hålla in shift? Nej, men du stalar fortfarande. Nej, Försök igen. hur fan har du fortfarande liv? Inte för mycket, inte för mycket. Yeah. Okej, nu är det epic. Hur styr man? Jag var min dacha, jag var dålig. Allah. Stanna då. Allah. Ni ser den här buggen här borta? Ja. Kommer döda den. Han ska få smaka. De åker här. Det är så jävla många bilar.
bro. Du måste varma och dammsuga, det är fan jobbigt. Hello. Det är snipers everywhere. Alla malla sakalum. You fucker. Jag kommer. Chilla. The fuck? Jag är här. Nej! Jävlar. Saken är att de vet inte att jag är här. Nu kan jag döda han! Boom! Nu börjar den. Nu börjar killstreaken. Här. Nu börjar killstreaken. Ja, kom då. Nej, du. Go to hell! Woo! Så att han faktiskt använder den. You fucker. You cocksucker motherfucker. You fucking idiot. Är det vi som defendar? Ja. Oh, jävlar. Hey, we fighting, you feel me? Hey, we fighting, you feel me? Va? Han brinner. Oh. Alla bara stormade om. Jag brinner. Kartoffel. You fucker. Men varför börjar jag brinna varje gång jag dödar någon? Ja, nej, det ska bli det. No B. Jag är bara här och myser i det här lilla huset. Och då Mm. är det ingen som kommer in. Åh, revive. Sen ska jag sluka deras själar. Nej. You gotta flank him if you wanna thank him. Va? Det mäger fan ingenting. Sitter någon här, eller vadå? Ja, det är det. Ha. Ja, döda han nu bara. Nu jävlar. Nu jävlar. Nu Ja, jag träffar honom. Akta dig. Fucker. I'll kill you. Don't even War worry is about not the answer. Du är ju perfekt. it. Ja. Det är epic. Där! Vadå? Ah! Där är han! Det är skitmånga! Ah, Hey baby.